Då ska vi se. Nu har jag köpt den billigaste rumbalspressen som gick att uppbringa på hela nätet. För alltså 7000 kronor så får man alltså en New Holland 850 med kedjedrift. Och ja, som sagt var, det är lite och pyssla med på den. Men ja, det här är väl ungefär vad man får för 7000 kronor i rumbalsväg. Så får vi väl se nu i sommar om det går att rulla och hö med den. Ensilage ska vara hyfsat halvkrångligt har jag hört. Men hö och halm ska väl funka rätt så bra med. Lite och det som ska åtgärdas. Nytt hjul här och styrningen till snörningen är lite ihopplock sen av egen variant. Det är lite kedjor som behöver justeras och lagas. Annars så, ja, vi får väl se hur det här blir. Här är vi alltså delarna till stödhjulet till pickuppen på Sveriges billigaste rumbalspress. Ska väl ersätta det. Jag hittade ett däck på Biltema jag tänkte att sätta istället. Som passade relativt bra på axeln både längdmässigt och axeltappsmässigt.